Välkomna in till Station & Company. Tack. Jag ska bara berätta vad den här scenen handlar om. Vi kommer få se en pappa som har sina barn över helgen och ska göra någonting roligt med dem så att de gillar honom. Så de har tagit in på Grand Hotel. Och vi börjar i lobbyn och kommer hamna i hissen. Så, kom ni unga här, chef, va? Där, smick in där. Åh, va? Såg du vilken blick hon gav där i receptionen, såg du det? Va? Ja. Det trodde de inte att förortsfamiljen skulle komma hit, va? Till Grand Hotel, va? Som Rolling Stones och du, va? Bo här uppe, va? Ja, du, nej. Alltså, vet ni att det kostar säkert en och en halv, ja, det kostar lika mycket som att bo i Bredäng en och en halv månad här på hotellet. Ja. Jag trycker på knappen här, ska vi åka upp sen. Ja, nej, men då blir det bada av, ser du, då ska vi bada. Ja, och så ska vi titta på kabel-tv. Ja, kabel-tv. Avatar, de visar Avatar på kabel-tv. Vi har den hemma. Ja. Hos mamma. Ja. Här, smitt in här. Ja, se där. Är du trött, gubben? Eller gumma? Kan du, trycker du på våning nummer 6 där? Ja. Såg du, hon såg ut. Hon såg lite grinig ut i receptionen, tycker du inte det? Ja. Det är väl ingen konstigt att prata om priset, så jag tycker ändå inte att vi har utnyttjat hela vistelsen. Nej, men det är, alltså, det är väl ingen konstigt att man vill diskutera om priset. Ja, nu blir det, stannar vi. Ja, går ni ett. Ingen som ska gå ut, ingen som ska gå in. Men du, det är bra att den är säkert trasig, just den är trasig. Man ska samla på sig en massa problem och felaktigheter och sånt här när man ska klaga på priset sen. Ja. Ja du. Ja. Nej, men Bianca, för fan, har du tryckt på alla knapparna här ju? Du har ju tryckt på alla... Det blir som en sightseeing. Förlåt mig, det var dumt. Förlåt, jag tänkte... Jag menar inte så, va? Eller hur? Va? Temperaments. Det har jag fått från dig. Billy, kommer du ihåg det? när vi gick på dagis där, så kunde vi komma och hämta det. Kommer du ihåg det? Va? Och så sa vi så här, Bianca, vi måste gå hem nu. Du vägrade att sätta på dig kläderna. Kommer du ihåg det? Du gick ut naken där, på mitt och inte. Ja, det är åren går. Jag tyckte ändå att det var ganska bra att vi hamnade i Bredängen då. Ja, det var en 4. Ja. Det är, ja. En sak kan jag lära er, unga, att allting negativt som kommer i livet, man kan inte vända det till något positivt, det kan man inte göra. Nej. Men man kan alltid hitta något positivt i det negativa. Nu ska vi hoppa i madrasserna, ska vi göra, va? När vi kommer upp, ska vi hoppa i madrasserna. Och så tömmer vi minibaren. På läsk, vi tömmer den på läsk. Och sen så, ja, sen... Ja, sen kan ju du kissa på dig, Bianca. Ja. Får de jobba lite, personalen, så skrattar de. Ja, roligt. Personal på grann. Ja, våning 5 här. Ja, du. Ah, en positiv sak som har hänt, det var ju att vi skulle aldrig varit här på Grand Hotel, som exempel. Eller hur? Om inte det hade varit för att Claes hade träffat mamma. Nej. Var en gång en liten mus och han hette Claes. Han var alltid bjuden när det var stort kalas. Ja, du. Nej, vet du vad?
Jag tycker vi ska, nu när vi inte kan klara på priset, jag tycker vi ska försöka utnyttja vistelsen så mycket som möjligt. Vi stannar kvar till klockan 12, va? Det kan vi göra. Så utnyttjar vi det så mycket som möjligt. Va? Sen kör jag dig direkt till skolan, Billy. Direkt till skolan. Jag har engelska prov imorgon. Klockan 9. Ja, and go to hell with them. Robinson. Jag kan skicka en lapp till hon i Ystad där, så kan vi säga så här: do not disturb. Vet ni vad det betyder? Stör ej. Fem. Det betyder en göra, inte störa. Det är ju verbet kommer i första. Sen finns det roomservice också. Det finns ju roomservice också, va? Ja, så ringer man till roomservice och säger så, ja. Och så kommer de upp och så knackar de på den och säger, ja, varför det låg vara? Jag skulle vilja ha en croque-monsieur. Nej, då kanske säger jag, ingenting annat då. Jo. Marängsviss. En marängsviss. Ja, eller ska man beställa precis vad man vill? Kan få precis vad man vill. Jag vill att mamma ska komma. Jag med. Ja. Det går ju inte det. Det är ju... Nu är mamma hos Krasen. Det är hans jävla bra villa med jordvärmare och kartor. Och han bygger kameran och jävla plattskärmsteve. Och ni är jävla trö! Med egna jävla ungar som man har. Men vet du vad ni kan göra? Ni kan ju beställa upp mamma som roomservice. Kan ni komma upp på menyn där under ett hotell? Ja, nu är det våning 6. Nu ska vi kliva av. Nu badar ju ungar. Tanken är ju lite grann att ni som sitter här. Vad fick ni för känsla bara av det ni betraktar? Vad såg ni för någonting? Eller hur? Precis. Balans. Såg ni också harmonin? Avspeglas och så i den här relationen. Eller hur? Vad hade pappa kunnat... Bara en tanke. Vad hade pappa kunnat liksom... Vad brast i hans kommunikation? Vad hade han kunnat göra annorlunda? Han hade kunnat fråga vad barnen ville göra egentligen. Ganska enkelt, va? Ja. Håller ni med? Ja. Det hade varit svaret på hela frågan egentligen. Vad vill ni göra? Grand Hotel? Knappast då. Barbara, har du något att tillägga? Det, alltså, det jag kände var en desperat förtvivlan från pappan. Alltså desperation och förtvivlan. Och någon slags önskan att åstadkomma någon dröm. Som kanske mer stod som en dröm hos honom än hos barnen. Och så förtvivlade. Det var ganska smärtsamt att sitta nära. Jag har inte sett den här scenen förut. Ganska smärtsamt att sitta nära den här gestaltningen. För så är det ju ofta när man gör rollspel. När man sitter närmare så får man mest känsla på något. För att det var förtvivlat, så känner jag. Det, som, det begrepp som kom, det var som vi skrev i vår bok. Hamburgerpappan kallade vi det. Alltså den här pappan som... Det var liksom, när vi skrev boken så var det lite märkvärdigt att gå på McDonalds. Nu går ju alla på McDonalds. Alltid, och det är ganska gott. Men alltså, då, det var liksom lite märkvärdigt då, va? Nu får vi vara med pappa, då får vi gå på hamburgeria, va? Och det, alltså någonting lite förtvivlat och ensamt och desperat. Ja.